250 år. Och till byns ära ställde byborna till med stor fest där arrangemangen avlöste varandra från tidigt på morgonen till sena kvällen. Svarta grå, ryggen gick väl rent ut då. Man fick inte ha så stora prestationer. Ondskan ensam var så grann, har de nämnda vilken skam. Knappast någon utom holmarna det finns med. Man försöker vara nöjd och bli spårbenägat röjd om man inte har så stora prestationer. Mycket hänt sen förr i tid, tänk på Sven i Rappivin. Ja, här har det vackrast välkända personer. Ute i idrottsångeri skriver i med fantasi om man inte har så stora prestationer. Och nu står det som ni ser, här på scenen upp och ner. Vanligt folk och inga linor med personer. Kanske lyckas väl oss det, roa er i enkelhet. Om ni inte har för stora prestationer. Ja, det här var Ormsjövisan, eller en utav dem, för det finns två stycken, med lika många verser om inte fler. Skrivna just för det här tillfället då byborna i Ormsjö firar sitt 250-årsjubileum. Den andra visan får ni höra senare i programmet. För den här halvtimmen ska vi ägna åt Ormsjö och Ormsjödagen. Ormsjö, ja, det är en by med knappt 150 invånare. Och den ligger, som vi hörde i visan, utmed Ormsjöns norra strand i Dorotea kommun. Och för de som inte känner till något om byn kan vi tala om att den åtminstone är känd för arkeologerna. Egentligen är byn fyra gånger så gammal som 250 år. De äldsta bosättningarna är över 1000 år gamla. Och hur det kunde komma sig att folk bosatte sig så tidigt runt Ormsjön tror man beror på att jorden runt sjöns sluttningar är så bördig. Men som sagt, det var 1733 som någon för första gången blev registrerad i kyrkolängderna som bosatt i Ormsjö. Och till minnet av denna dag har nu Ormsjöborna slagit sig samman för att fira jubileumet med dunder och brak. Förutom amatörteaterspelet har man sitt väskor med Ormsjösymbolen Lomen, stickat och virkat, tillverkat traditionella hembygdssaker, lagat mat i mängder, skurat och fejat, organiserat auktion, utställningar, försäljning, uppträdande och en fotbollsmatch mellan IF Uven i Ormsjö och Höglands IF, båda lagen från 1962. Och en gudstjänst med barndop till dagens ära med kyrkoherde Sören Hedberg från Ormsjö. Men vi börjar väl från början och går bakom ridåerna där Aina Eriksson har varit sedan tidigt på morgonen och har nu fullt upp med att organisera arbetet i föreningshusets kök. Ja, Aina Eriksson, du är en av dem som håller på här i köket på Ormsjödagen. Hur tror du att den här dagen kommer att bli nu? Vi hoppas alla att den kommer att bli mycket bra och mycket folk. Vädrets makter har ju varit emot oss idag, det ser vi på himlen, men i övrigt så är humöret gott och alla jobbar, det är underbart här. Hur många är ni som håller på här med serveringen? Ja, det kan jag säga, 25-30 kanske. Och det behövs nog minsann, för det är massor både med mat, smörgås, våfflor, bullar, råglimper, allt möjligt. Det är fyra mat. Grytor med kaffe som du håller på att koka. Ja, jag har nog kokat 10 snart tror jag. Vi har laddat upp så vi hoppas att det ska bli tusentalet människor, helst 2-3 siffror. Ja. För vi tror att vi klarar av det. Och men det är många, ni har gjort mycket förberedelser. Vi har jobbat ända sedan tidigt på efterjulsvintern. I februari-mars började vi att tänka på det här. Så att det har varit ständigt gnog hela tiden. Men det har varit jätteskojigt och jag tror att det är viktigt för byn med den här liksom sammankomsten. Ja. Och nu börjar det. Nu börjar det. Nu slår vi igång det här. Utanför föreningshuset hade folk börjat komma och där fanns flera stånd. Ett där man kunde köpa tröjor, väskor och nyckelringar med Ormsjötryck på. Ett tombolastånd som IF Uven, idrottsklubben i Ormsjö, hade hand om.
och ett kaffestånd med tunnbrödsförsäljning. Och där fanns också Elis Persson från Ornsjö som hade snidat och slipat för att få så många träsaker färdiga som möjligt till Ornsjödagen. Det är att du repar sig bara på dagen upp här snart. Det är att repa. Och du ska sakna upp den på samma repa. Vad är det du håller på att demonstrera? Trollsticka. En trollsticka? Det är en trollsticka. Ser du det? Har jag far med knappen i lilla håret? Elis, du är gammal ormförbo. Jaha. Ska du berätta vad du säljer för någonting här? Ja. Trollstickan som du demonstrerar för. Trollbocka. Barnens förtjusning. Ja, barnens förtjusning. Ja, då har vi till damernas förtjusning. Det är grötkokning. Med grötvaran och bakkesbjörken. Ja. Och så har de karra. De vill ju äta gröten då. De tre skier. Och så mycket de har några pigen. De står ju alltid och översliven med gryta. Du har gjort allt det här själv? Ja, ja då. Suttit och slipat på dig själv också? Ja, då. Vi verktygar själva. Jaha. Och du har hållit på och slöjdat hela ditt liv? Jaha då. Har du varit extra flitig nu inför Ornsjö 250 år? Ja då. Jag får jobba nu till halvtal om nätten. Jaha. Ja. Tror du att det kommer mycket folk idag då? Jo då. Det kommer 12 000 personer garanterar jag. Det garanterar du? Ja då. Vi har mycket folk uppe i skolan nu som är på utställningen nu. Kyrka, barndop har vi där då. Där nu kommer folk då. Ja, och visst kom det folk. Det lilla kapellet i Ornsjö var fullsatt till bredden. Utanför gick det knappt att hitta någon plats för bilen. För alla ville höra kyrkoherden Sören Hedberg, barnfödd i Ornsjö, predika denna dag. Ja, kyrkoherde Sören Hedberg, nu är det tyst här i kyrkan. Hör det till vanligheterna att du håller gudstjänst här i Ornsjö sockerkyrka? Ja, det blir några gånger varje år. Men annars är du stationerad i Dorotea församling? Ja, jag är kyrkoherde i Dorotea församling, men Ornsjö är ju en del av Dorotea församling. Så att det är inte så ovanligt för biborna här att du predikar för dem? Nej, de senaste 4 åren har det blivit ganska vanligt. Det är 4 år sedan jag flyttade till Dorotea. Vad tycker du det är för speciellt på den här dagen? Ja, speciellt. Det är klart att det är verkligen roligt att man har uppmärksammat att byn är 250 år gammal. Och att det känns på ett speciellt sätt när man är född här och alla sina gamla förfäder härifrån. Till och med farfars far. Det är klart att det känns lite särskilt. Vad hade du för speciellt budskap till byborna idag då? Det budskap jag ville framföra idag, det var att tänka på att vi är en Guds skapelse allesammans. Lika väl som hembygden är det, den vackra hembygden som förstördes på 50-talet när Vattenfall reglerade sjön så alla holmar försvann. Men att det trots allt är den här bygden som vi ska ge vidare till nästa generation och nästa generation. Hur gammal är kyrkan här i Ornsjö? Ja, kapellet började byggas 1939. Då lade man grunden, men sedan så kom ju världskriget och det gjorde att det blev vilande. Men 1944 invigdes den. Så nästa år fyller den alltså 40 år. Och till dagens ära så har ni renoverat upp kyrkan också? Det har vi gjort. Kanske inte bara till dagens ära utan för att det var nödvändigt eftersom det inte har varit gjort någonting åt den på alla dessa 40 år. Vi har lagt nytt tak och vi har målat den utvändigt, sockel och väggar och renoverat klockstapeln som byggdes 1950. Och ni har smyckat kyrkan invändigt också med björkris och ormbunkar och blommor och ljus och vita dukar.
Jag har naturligtvis gjort en lite extra festlig just för den här dagen. Och så har ni hans barndop, 3 stycken här idag. Ja. Hör det till vanligheterna att det är barndop i Ormsjö? Det hör väl inte till vanligheterna att det är barndop i Ormsjö, men det förekommer. Men så här många på en gång, det är väl många, många år sedan det har varit. Så de har sparat sig tills idag då? De har sparat sig till idag och kommit hem. Det är ju gamla före detta Ormsjöbor, alla 3 som är döpta, som har kommit hem och gjort det speciellt idag. Och från stillheten i kyrkan beger vi oss tillbaka till föreningshuset. Där passade man på att få lite i magen. Bofil med gräddmjölk bjöds det, med tunnbrödssmörgås med rökt älgkött eller ost till. Och för den som hellre ville ha hemlagad fruktsoppa fanns det också. Och förresten, allt var hemlagat och väl tilltaget. Och när magen var välfylld var det dags för aktion. Första 15 kronor, ja. Första 15. Vart går de här pengarna som ni får in på auktionen? Ja, de går till som alla andra verksamheter. Till idrottsklubben? Ja. 10 kronor är bjöd för målbjudet. Det verkar bli rätt mycket med pengar. Så. Första. Det är bara att tacka och ta emot. Det går bra. Ja, det ser ut så. Jaha. Hur mycket tror du att det är då? Än så länge. Det kan vara en 2000 kronor kan hända. Ja. Mer än vad ni hade räknat med kanske? Ja, det tror jag. Det är rätt illa på att betala bra tycker jag. Det är skänkta saker då som ni auktionerar bort. Ja, allting. 30 kronor. Vi har ett par sockar. 20 kronor är bjöd. 25 kronor. 30. Första. 30 andra. Får det tigo. 30 kronor. Var det billigt det här eller? Ja, det måste jag säga, herregud. Men de sockarna, ja, de ser ju fina ut, hemstickare. Ja, och bästa bitar på dem. Ja, det här var Leif Hiller och Tony Fällgren, båda från Dorotea, som spelade Kom varsamt min kristen för oss i väntan på att amatörteaterspelen skulle börja. Nu hade de flesta varit och tittat på utställningarna i byskolan. 4 stycken utställningar hade arrangerats. En fotoutställning, en utställning av gamla bruksföremål, mest arbetsredskap från förr. En konstutställning med verk av unga konstnärer i byn och en arkeologutställning. I salen för fotoutställningen gick det väl mest livat till. För det var många före detta Ormsjöbor som kommit från när och fjärran till Ormsjö denna dag. Och glada igenkännanden och återseenden fanns det gott om. Bland annat träffades 2 gamla skolkamrater som gått i samma klass 1928. Och de kände igen varandra först när de stod och tittade på samma skolkort. Men nu började dra ihop sig till amatörteater. Och Maj-Lis Granström från Mon i närheten av Ormsjö beskrev det fullsatta föreningshuset så här. Ja, men hej allihop. Allihop. Det var faktiskt... Det var faktiskt så vansinnigt mycket folk här. Sen tror jag på att göra som den här björnjägaren gick ut i skogen och han glömt i väret. Han glömt i väret och så kom han ut i skogen och de mötte han förstås en rasande björn. Kom emot han där då. Och nu var det så här att den här björnjägaren, han hade en kyrkoget kvar. Så kan han hoppas att han inte hör på ljudet, för de kan få ut dem över lite grann.
Jo, han har aldrig haft någon vidare bra kontakt lodrätt liksom. Han gick aldrig i kyrka och han var inte särskilt troende av sig. Men nu när han stod där med Björn framför sig, då förstod han att nu behöver han all hjälp han kan få. Så han knäpp händerna och så ber han snabbt: kär god Gud, jag har aldrig bett om någon hjälp i hela mitt liv. Och jag tänkte inte göra det nu heller. Men om du bara vill hålla neutral så ska du få tid för han. Och för säkerhets skull så har jag bett om all hjälp jag kan få också. Jag hade tänkt prata lite grann mer om kärlek och kärlek. Och det finns så många olika sorter. Så det hinner inte göra av mig här på 15 minuter eller hur länge jag nu kan hålla på. Utan vi får ett par sorter. Vi börjar med att prata lite grann om kärlek till allt det som är gammalt. Det har ni sett prov på runt omkring här hela dagen. Både uppe i skolan här och kring Folkets hus. Och det är något som jag tycker är så väldigt viktigt. Och jag tänkte att jag skulle sjunga för lite visor, gamla visor, visor som jag själv har lärt mig här hemma. Jag kommer ju upp från Mondag, det är inte någon som vet det. Säger jag borg till August Grans och Sinnes jänta på min. Ja, då har vi presenterat okay. Jo, både visor som jag har lärt mig själv och i Mond och visor som annars kom här runt omkring ifrån. Hur många är det här för exempel som kan tänka sig hur den här visan ser ut? Tusse, lulle, mammas barn, tjäna mig en bulle. Om jag inte bullen får, ska jag låta vaggan stå och barnen ska få gråta. Någon som har hört den? Ja, det är åtminstone någon som har hört den. Jag sa här till min mormor Borkel Granström då, som sitter här i salongen, så någon finns det i alla fall som har hört den. Och några av hennes barn också som säkert har blivit vandrade till den. Den här har jag också lärt mig av min mormor. Lulle, jag bor i Lulleberg, lulle jag så gärna. Tappar jag bort min skällko, skällko rytte stjärna. Lunden bad mig sitta och leka, aspen bad mig springa och leka. Björken lovar mig busbas ut i kvällen. Den har också lärt mig av min mormor. Nu ska vi få se lite grann hur en hemmafru kan sysselsätta sig när barnen har flugit ut ur boet och blir lite mer om tid. Eller kanske någon form av extra knäck man också kan kalla det här för. Det är i alla fall en monolog skriven av Iva Jakobsson. Men herre min ge, vad mycket fart. Är jag arbetslös allihop efter mina tid och sitter henne mitt i veckan? Men sig själv har jag aldrig varit arbetslös. Det är fört för en dag om jag då. Då finfarket skulle gå mellan spisen och knytning av, va? Annars då man gick ut och mjölke förstås. Men tiden har ju gått och barnen har vuxit upp och vi tog och hädde över kräka och då tänkte jag började liksom på Langlea, så jag tänkte jag mån och skaffa mig arbete. Och jag grubblade med ett tag, men så kom jag på det. Jag tänkte att jag skulle skaffa mig höna. Så höna har ju alltid gått på oss själv för andra, så jag tänkte kanske jag går. Och då är då att komma på det då. Hade jag inte tid då? Sökna bögnadslag, härna tog han ut här, jag tog och ställt upp en frigebo. Ja, jag hade upp två för det tänkte jag skulle rummet att en bana. Och då det var klart så då åkte jag till Långfärn och köpte upp natthöne. Men så tänkte jag, måste ha en kank om höna skulle trivas så. Och det skulle bli någon värpning som var då. Men då kom jag hem så då hade jag kanken till ena boa och höna till andra. Men så var det en dag att Ines från kvinnoklubben kom och hälsade på mig. Och då sa jag så här då.
Har du tyckt att han är en jämlikhet? Ska kanken ha en hel bo för sig själv då? Och hörnstackaren ska dela på en. Så jag förstår ju nästan att jag kunde ta på det viset, måste dela på någon annan vis. Då tog jag hädande brunhörnen till ena boa och vithörnen till andra. Tänk att kanken fick gå varann vecka var hos dem, då trivdes han det själv. Men så var det dagar. Lovisa kom och hälsade på mig. Och då sa jag så här då att det. Har du, i Sydafrika, det har de kallat han för apartheid. Du kan bli herras namn i dag i söndaget. Ja. Under tiden så hade jag gjort ganska mycket kycklingar då, så då hette de till ena boa och det hette alla hönorna och kanket till andra boa. Men så kom Britta en dag och hälsade på mig och då sa jag så här. Har du, jag hade tyckt en liten stordrift. Eftersom du har hett alla kycklingar utan far och mor till ena boa, så kan du då kalla avkomma dem för landägare. Då gav jag upp. Det var svårare än vad jag trodde där när vi hörna. Jag tog och sålde hela rasket som kokhörna för 99 styck. Och hela skiten, den här gick i trädgårdslandet och jag måste tro det vax. Ja, vi kan ju själv få se ormsjösalladen. Men då gurken, den har kommit liksom lite bredda vid och jag ser ju resultatet. Den fick ingen hön skita med. På industrisemester, då kom en Stockholmsfamilj flyttade hit från Hittelbyn. Han hade tydligen en liten stuga på Kattnagelandet. Och då kom en dag så här och sa då. Och då lilla frun, jag undrar om frun har någon sallad att sälja. Jo, sa jag. Det har jag väl. Frun har någon sälja. Jag tog upp två saker på vatten, ja. Och då tittade den på en dag liksom att. Och sa han, jag ser att det är biodynamisk sallad, det här, det snygglar på bladen. Då ändrade jag mig, jag tog 5 kronor styck. Och jag såg på honom att det var billigt. Och den kan han höll mig vid, fick pengar hela sommaren. Så nästa kom sommar, då tänkte jag, då ska jag odla ett stort, stort fält sallad. Jag ska hyra ägden på närspåsig. Och sen då på industrisemester ska jag annonsera ut snigelsallad. De säger ju att det ska vara så bra med grönsakerna och man ska få så bra kropp och det ska vara så bra för figuren. Ja, jag är gröten, ja. Det kanske syns. Ja, hörje. Jag kommer att tänka på en sak, gott far. Har ju hört att den kilen har gått hädan. Jag var hälsa på den sista veckan han levt. Jag märkte på honom att han var liksom borta i huvudet. Han låg bara liksom där och önskade sig. Och till slut så sa han så här då. Jag skulle så gärna vilja träffa Rosita Mära min jag haft sista vintern i skogen. Eller också skulle jag så gärna vilja se naket från timmer innan jag dö. Ja, jag förstod ju att han var nyfiken på en naket från timmer. Han hade väl gammalt hela sitt liv. Men det var ju 20 år sedan Rosita hade gått bort mera åt den. Jag hörde då ju aldrig på Topelubben. Men jag tänkte så här åt skogen. Sämmet har man förlöpt på sarken och man tar på gör dagens goda gärning. Jag tog tog mig naken och ställt mig framför en i sänga. Ja, jag har aldrig sett så glad människa. Sken som en sol. Och så till slut så sa hon så här då. Men nu vart jag glad. Nu har du en för mina önskningar vårt uppfylld. Men hur i hela friden var jag åt för att få in Rosita i kammaren? Hej, vad tyckte du om spelet? Ja, vad bra. Är du härifrån Ornsjö? Ja, det är jag. Jaha, vad heter du då? Lars-Gunnar Larsson. Vad var det som var bra då? Ja. Alltihopa? Det mesta. Jaha. Ja. Hej, får jag fråga vad du tyckte om spelet? Jo, jag tyckte det var jättefint. Väldigt trevligt. Vad var det som var bra då?
Jo, jag tyckte det var bra därför att man fick den här anknytningen mellan det nya och det gamla på ett väldigt skojigt sätt. De skildrar kvinnornas situation för ganska mycket också i de här olika spelen. Mm. Tyckte du det var bra? Ja, vilket mer sättet att skildra det eller ja, kvinnornas situation? Somnina och även kvinnornas situation. Ja, det var jättefina. Mycket bra. Mm. Vad tyckte du om spelet? Jättebra. Du som en gammal Ormsjöbo. Ja, fast jag bor i Stockholm numera. Jaha. Kände du igen dig? Ja, gjorde jag. Det var som när du var ung. Ja, och i skolan finns det till och med skolkort utan mig också. Jaha. Sen 1915. Jaha. Mm. Vad var det som var bra med den här spelen då? Ja, det var alltihopa tyckte jag. Jag tyckte det. Det var roligt. Ja, det var roligt. Och det var bra. Och de har gjort det mycket, mycket bra här. De ska ha gjort ett som jag tycker är synd bara att de inte tog lite inträde på det här. Jag föreslog att de skulle gå med Hot Collect, men det ville de inte. Du kanske kan tala om vad du heter också. Ja, jag heter Eva Isaksson som flicka. Ja. Johan Granström, du var en av dem som spelade teater här förut. Jag tycker att genomgående så var det texter och spel som handlar om folks liv i allmänhet förr i tiden. Var det medvetet från er sida? Ja, det var väl meningen vi skulle ha det. För att det är ju liksom ett jubileum vi firar idag. Var det för de äldre eller de yngre som ni spelade? Det var väl mer för de äldre. Alltså för att de yngre, det är väl mycket som de inte liksom haffar vad vi menar med. För det är ju från det bosketsen till exempel var det väl mycket som de inte liksom begrepar vad frågan om. Mm. Skulle jag tro. Som kosiksmonen och sånt där. Mm. Men så det var nog mer för de äldre. Men det var också menat att pjäserna skulle riktas till folk i allmänhet, att de skulle känna igen sig och kunna identifiera sig. Det är klart det. Mm. Och vi ställde ju upp liksom mer bara på skoj för att ställa ordning och roligt för byn, för att det liksom var så dött i den här byn länge nu, så vi tänkte vi skulle göra lite försök och ställa upp och hitta på någon lite skoj för byn liksom, för ja. Mm. Men det blev ju mycket mer folk än vi hade räknat med. Mm. Jag tror att ni har lyckats med det också. Det blir väldiga applåder på slutet här. Ja. Känner du dig nöjd? Ja. Ja, jag känner mig nöjd. Ja. För det gick bra. Mm. 16 personer, alla från Ormsjö, var med i teaterensemblen. Och ni fick bara höra några av godbitarna som Ormsjöbesökarna fick skratta åt. Men roligt hade de och nöjda var de, som vi hörde av intervjuerna. Erik och Eivor Jonsson från Ormsjö är de som har hållit i trådarna för Ormsjödagen. Erik Jonsson är gammal folkskollärare i byn och han har även skrivit en bok om Ormsjöborna. Men han ska själv få berätta hur han känner sig nu när större delen av arrangemangen är över. Ja, Erik, nu är snart Ormsjödagen slut. Hur känns det? Ja, det känns riktigt skönt att ha kommit så här långt. Ja, du är gammal skollärare här i byn. Ja, det kan man säga, därför att jag har tjänstgjort här i 29 år, så att jag börjar ju veta en hel del om den här bygden. Mm. Efter så många år. Vad betyder den här dagen för dig? Ja, det är väldigt skojigt att det har varit så många besökare, och de jag har träffat är många som har kommit fram, och de har varit väldigt nöjda och glada över vad vi har uträttat här. Ni har gäster från Amerika också. Ja, det har vi. Och det är gamla Ormsjöbor. Ja, det är det. De kommer alltså, de har släkt från Ormsjö. De har släkt härifrån Ormsjö därför att det var många utvandrare i början utav 1900-talet. Om man räknar med de utvandrade familjernas barn så är det ungefär ett 100-tal. Och väldigt många utav de här flyttade till samma område i norra Minnesota. Det heter Roseau, det här samhället. Ja, och de här två som har kommit, det är ett par ifrån Rosa. Mm. Damen som heter Alve Lund har många kusiner i den här bygden. Och hon har pratat med släktingar mest hela dagen idag. Mm. Hon har varit här några dagar, så hon har redan träffat många. Så hon känner sig nöjd och glad då? Och hon, visst, hon är så tillfredsställd med denna dag. Ja, verkligen. Det har varit roligt för henne, förstås. Ja, det har det varit. Sedan så ska jag väl också nämna hennes make, Oskar Lund. Mm. Ja, han är norrman, och
Och ja, han blir förundrad över alla hennes släktingar här. Jaha. Att de är så verkligt många. Det har varit många andra besökare också. Ja, det har kommit Ormsjöbor ifrån när och fjärran. Mm. De har tydligen, det har de pratat om, att de skulle planera sin semester så att de kunde vara här i Ormsjö den här dagen. Mm. Och det har tydligen blivit så för väldigt många att de har kommit hit. Det här har inneburit många förberedelser för en hel del bybor här, men kanske framförallt då för dig och din fru Eivor. Hur lång tid tillbaka har ni hållit på? Ja, vi kan nog säga att vi började med det här i januari. Det var då som det var min fru som kallade till ett sammanträde på skolan för att efterhöra om det fanns något eventuellt intresse, eftersom byn skulle fylla 250 år. Vid det sammanträdet så var det ju många som infanns och de tyckte om den här idén. Och det här kan ju inte genomföras utav några få personer, utan det här måste vara teamwork utav många här i bygden. Och det var ju frågan då om vi var beredda att satsa gemensamt på det här. Och det var de ju beredda att göra. Och i och med det så körde de här förberedelserna igång. Men det här har väl inneburit också att ni har samlat ihop en massa gamla saker som ni har då ställt ut i en utställning här i skolan, och även gamla fotografier. Och du kanske även har fått hjälp på traven eller blivit lite grann pressad att slutföra din bok, Ormsjöboken. Ja visst, det var ju inte meningen att det skulle bli en bok från början, utan vad jag lovade, det var att försöka åstadkomma ett kompendium med lite grann uppgifter ifrån den här bygden. Det är så att jag arbetar ju med den förutsättningen där en lång tid, alltså i flera månader, att det skulle bli ett kompendium. Ska du berätta vad boken innehåller? I korta drag. För det första så handlar det ju om de första nybyggarna som kom hit till byn. Det står också i Dorotea-boken. Jag går väl kanske bara lite grann längre och anger gårdarna. Annars är det i stora drag det som finns i Dorotea sockens historia. Sedan så finns det ju några mindre byar runt om här, och de är också medtagna i den här boken. Det är lite grann uppgifter om dem. Vidare så har jag lånat hem förhörslängder, alltså kyrkböcker. Jag har lånat hem mikrofilmer ifrån Härnösand, och skrivit av alla namn på alla personer som har funnits i den här bygden ifrån det att Dorotea socken kom till. 1798 började de här förhörslängderna, och ungefär 100 år framåt i tiden till 1894. På borden där korn och potatis, det fick man ur jorden. På Ormsjön snorraste rand, ut i nybyggarland. Ormbäckens kvarnar, de malde och malde, kvarniga dolarens möda det svalde. Kornet och nödårens bark, det gav mjölet, kansen och gryten, det är hembryggda ölet. På Ormsjön snorraste rand, ut i nybyggarland. Saga och trolldom har funnits i tiden, vittror och trollpackor, de störde friden. Skogsrået gömmer sin malmskatt i djupet, men guldet det ligger nog i branta stupet. På Ormsjön snorraste rand, ut i nybyggarland. Ibland har väl grinat både svälten och nöden, och bygden har hemsökt av våldsamma döden. Den som blir kvar har att kämpa och lida, när tiden fått såren att sluta och se vida. På Ormsjön snorraste rand, ut i nybyggarland. Kapellet med klockstapeln och folkets huset har givit åt bygden det kulturella ljuset. På Erik Olshängna har uven graserat.
Jubileumsvisan ni hörde nu på slutet hade Nils Danielsson från Dorotea skrivit texten till. Ormsjövisan som vi hörde i början av programmet var skriven av Iva Jakobsson från Ormsjö, liksom även monologen som framfördes av Ester Wörlén från Ormsjö. Programmet var producerat av Susanne Selin.